Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det måndag den 26, klockan är 10:12. Jag har varit iväg på gymmet, jag har kört ben och sen har jag löpt i... Löpt? Det låter som en katt eller en hund som löper. Alltså jag har sprungit i 2 kilometer också som avslut, så att jag är väldigt... Nej, jag känner mig glad och pigg. Var lite trött när jag vaknade, så då var det skönt att komma iväg till gymmet. Just nu håller jag på här och gör lunch. Och det kommer bli spaghetti och korv. Standard hos mig. Här har jag ett paket som vi kan öppna, som jag hämtade ut. Det kan, det är det. Yes, jag har beställt en klocka. För att jag kör ju väldigt mycket silver nu och jag har ingen klocka för det. Nu jag dör. Och den här, alltså den är så fin. Det är ifrån märket Bovu, eller hur man uttalar det. Alltså, kolla på den här. Alltså den är verkligen så här timeless. Den är liten och silvrig och bara, den ser lite så här vintage ut. Så fin. No, it's so pretty, so pretty, so pretty. Som jag har pratat om i tidigare videos, så ska ju jag och en av mina bästa tjejkompisar utomlands tillsammans. Och alltså nu är det inte långt kvar, ska jag säga. Alltså vi åker ju om 4 dagar. Eller egentligen 3 dagar. Jaha, man behöver inte klippa upp den. Vi åker torsdag kväll. Åker vi mot Köpenhamn, vi ska flyga därifrån. Och sen så flyger vi på förmiddag, eller tidig morgon, dagen efter på fredag. Men alltså jag får inte upp den. Men alltså det känns så overkligt. Det känns långt bort men samtidigt känns det nära. Alltså jag börjar bli lite stressad alltså. Och jag måste ju packa. Alltså det är det. Men alltså fricker. Jag ska verkligen tog mig så här, 5 minuter att öppna en klocka. Så! Nej, jag dör, vad fin. Jag gillar när den är lite så lös. Det har jag sett folk på Instagram. Wow. I totally love it. Ja, så att alltså, det måste börjas packas. Det är ju det som är grejen. Vi åker, alltså om 3 dagar blir det ju. Jag måste hämta upp resväskan från förrådet och start. Packing. Skitkul. Alltså jag är så taggad. Och till er som inte vet vart vi ska, så ska vi till Sypen. Larnaca. En vecka. Jag och hon. Och det ska bli så kul. Alltså jag är så taggad. Alltså det är verkligen första gången jag åker. Alltså nej, nu la jag i den verkligen i pastavattnet. Men jag känner mig lite, nu kan jag i och med att jag åkte till Kreta. Alltså det här, det gjorde ont i hjärtat. Den här, det är ju Hot Tools sån värmeborste. Alltså den här har varit min holy grail sen jag köpte den. Alltså i stort sett efter varje gång jag har duschat och ska liksom, alltså fixa året efter jag har duschat, då är det alltid den här jag använder. Och jag har haft den i flera år. Alltså jag tror typ 2 år och använt den dagligen. Och den gick sönder häromdagen. Alltså den smällde till och började lukta bränt. Så jag bara, okej, okay, your time has come. Och det gjorde ont i hjärtat. Så jag har faktiskt klickat hem en ny på en gång. För att alltså det här, jag kan inte leva utan den. Och jag måste ha med mig den utomlands. Alltså den är så bra, I love it. En ny sån är på väg och den måste komma in när jag åker. Alltså hallå, den måste. Okej, okay, så här har jag min magiska mat. Bra gains efter gymmet. Alltså jag kan ju inte vänta. Jag måste ju kolla på dagens avsnitt av... dagens avsnitt av Bachelor. Alltså I'm hooked. Jag älskar skiten och jag måste se det så fort jag har släppts. Okej, okay, så jag fastnade med mobilen att radera massa gamla bilder. Alltså jag behöver göra det, men det var inte riktigt det jag skulle göra nu. Det kan jag göra liksom ikväll eller något när jag ligger i sängen. Varför ligger det så mycket? Där! Ding, ding, ding.
alltså så ska man iväg till värmen igen. Nej men. Så nu ska du få hänga med här. Så ska vi bara plocka fram det jag kommer på. Som jag vill ha med mig. Jag har ju några på mig. Här har vi lite bikinis här. Jag vet inte hur många jag behöver. Mm, snyggt. Tre bikinisar. Men här har vi långvit. Paletti svart. Jag har en brun. Okej, jag bara plockar fram. Och sen så får jag gå igenom med outfitmässigt vad som jag vill ha och inte. Nu bara slänga i så får jag packa det snyggt sen. Här har jag ett set som är käckt att ha. Alltså när man ska till stranden typ. Så här, och slänga över. Beige linne. Det är bra att ha. Oh, hjälp. Ett grönt linne. Vi tar och kikar på lite klänningar. Det gör vi, det är kul. Nu ska vi se. This one, so cute. Här har vi en brun. När jag var på Kreta så hade jag med mig ett par jeans. Men jag använde aldrig dem. Så att jag skiter i det faktiskt. Jag kan ha ett par tunna byxor. Typ ett par linnebyxor. Och kjolar. Det var det som användes mest. Så här. Superviktigt. När det är varmt så att det inte skaver på låren. Jag har vita sådana spets. Det är underbyxor. Och så har jag ett par beige här. Som jag nu köpte häromdagen. Så att de ska, jag har ett par svarta också någonstans. Men jag vet inte riktigt vart de är just nu faktiskt. Men det är superviktigt. Använd det varje dag. Jag ska visa er. För att jag var i Kalmar i lördags. Och hälsade på en kompis som bor där. Och då gick vi lite på stan. Och då hittade jag bland annat det här. Jag tänkte beställa det. Och det var jättebra att jag såg det i butik. Detta är sådana här packboxar. Eller så här cubes. Så att man kan sortera det man ska ha med sig helt enkelt. Så att då kommer det med lite såna här olika storlekar. Större. Nej, så det här är jättebra. Så kan man så här, sortera typ toppar eller sortera trosor och strumpor och bikinis och alltså you name it liksom i de här. Så att det är skitbra. Sen kan jag även ta och visa. Jag köpte den här sprayen. All in one hair treatment. Ja, det verkar vara lite så här allt i allo. Nice. Inte för att jag ska ha med mig det här. Men liksom en skrubb. Och den här väskan. Skitsnygg. Så den ska jag med. Vilken virrig video. Där är mina svarta. De måste jag ha med. Boom. Alltså ja. Jag måste verkligen gå igenom så här outfit. Vis så här vad jag ska ha med mig. Det känns faktiskt riktigt sjukt. Alltså att vi ska iväg jag och hon. Riktigt roligt. Jag har två stycken boleros. Här har vi lite toppar. Plumster i väskan. Det här är liksom hit och miss för folk, men jag tycker det är coolt. Att det är cool. Den ska vi ha med. Jag kommer ha en tote bag när jag reser. Så den kan jag ha som liksom beach bag sen också. Sen så skor. Det får vi kika på. Jag ska ha med mig mina tofflor som jag köpte när vi var på Kreta. Alltså jag älskar dem, de är så sköna. Jag måste bara hitta dem. De här, jättesköna och jättelätta också. Då ska jag ha på mig när jag åker mina New Balance. Så att jag har ett par ordentliga sneakers. Och sen så ska jag kika på lite cute heels maybe. Jag har ju de här som jag köpte second hand. So cute. Och sen typ ett par svarta. Men de är i alla fall en start, tänker jag. Jag har ju några dagar på mig att gå igenom min packning och se vad jag känner och inte känner för. Men nu slänger jag bara ut allt som jag bara kommer på. Väskmässigt så tänker jag en svart, en brun och en med lite färg. Här ser ni att jag har organiserat upp. Det känns bra. Alltså, ni ser lite min vibe, lite så här grungy. Det är det I like just nu. Den här ska jag packa mina smycken i. Ser ni? Alltså kolla vad söt. Perfekt så att ingenting trasslas. Allt ligger organiserat. It's just adorable. Den här är cool. Kristallhalsband.
en malakit på. Den är söt. Tänk mig ett par hoops. Det är trevligt. Jag har ju de här på mig som jag numera alltid har på mig. Men ett par liksom lite större. Cute. Ska vi se gällande solglasögon då? Då tänker jag också så här, en färg av varje. Solglasögon, ett par ljusa, ett par bruna, ett par svarta. Snyggt. Nej men alltså, ser ni på accessoarna? Det här kommer bli så bra. Men hallå, då är det ju faktiskt perfekt att ta en av de här. Vi kan ta då en sån här påse till accessoarer. Så kepsen tänker jag, den borde ju få plats här i. Och bälten, ett vitt och ett svart. Och sen solglasögonen då, det blir jättebra. Är man inte genial eller? Jo då, det är man minsann. I den här kan jag lägga i bikinisarna. Kolla, genialiskt. Genialiskt, det här köpte jag på Clas Ohlson till er som undrar. Här har jag påbörjat en liten necessär med typ, ja ni kan få se. Här har vi balsam och shampoo, ett litet torrshampoo, ansiktsrengöring, en liten deo, en liten sminkborttagning, jag har en parfym, ansikts, vad heter det, SPF, tandkräm, ja lite sånt. Tjafs. Mm. Oj, jag ser att den här har fått en inget stäng grejs. Då måste jag lägga över här en annan. Alltså jag är helt slut. Helt slut. Jag var packa. Alltså var 17. Men alltså det är ansträngande. Bra beslut. Men alltså nu har jag packat skitmycket. Här. Lagt i påsar och allting. Duktig man är. Smink och sånt får jag packa typ dagen innan. Samma sak med hudvård och hårvård. För jag använder de produkterna dagligen. Men annars har jag packat väldigt, väldigt mycket. Och ja, packat typ det jag kan packa nu. Nej, nu tänkte jag ta och avsluta den här videon. Så att jag kan lägga upp den idag. Tusen tack för att ni kollade och ta och gilla och kommentera om ni vill ha vloggar ifrån Cypern. Men ja, ni får helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!